avslutad. Svaret är ja. Och vi övergår till att debattera skatteutskottets betänkande 18, höjt tak för uppskov med kapitalvinst vid avyttring av privatbostad. Och här startar första anförande av Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, vi har en bostadsmarknad som är dysfunktionell idag. Många av våra största samhällsproblem, såsom den låga tillväxten, den bristande integrationen, otryggheten, härrör från problem med bostadsmarknaden och bristen på bostäder. Ska Sveriges återhämtning efter coronakrisen bli framgångsrik, behöver bostadsmarknaden fungera bättre. Det är av stor vikt nu när krisens effekter är omfattande och kommer vara över en överskådlig tid. Fru talman, en ny bostadspolitisk reform bör arbetas fram. Förbättra bostadsförsörjning, ökad rörlighet på svensk bostadsmarknad är av stor betydelse, och Moderaterna anser att ytterligare reformer bör presenteras framöver för att få åstadkomma detta. Regeringen vågar eller vill inte agera för att leverera förslag som leder till fler bostäder. Regeringens facit på bostadspolitikens område är ytterst svag. Ineffektiva, kostsamma byggsubventioner till byggherrarna utgör i princip hela regeringens bostadspolitik. Flera frågor borde lyftas upp och förändras inom ramen för en mer kraftfull bostadspolitik. Förenkla och förkorta planprocessen. Stärk äganderätten. Reformera exempelvis strandskyddet och underlätta för att bygga i attraktiva områden. Genomlysning och förenkling av byggnormer brett. Begränsa riksintressena och öka tillgången på byggbar mark. Underlätta för att fler ska äga sitt boende och göra det enklare att komma in på bostadsmarknaden. Förenkla andrahandsuthyrningen av bostadsrätter. Fru talman, bara i Stockholms innerstad idag är det cirka 50 000 lägenheter som står tomma, samtidigt som många har svårt att hitta en bostad. Inte minst de som bor i andra delar av landet och är här i Stockholm och jobbar en tid. Bostadsbristen hämmar jobb, tillväxt. Sveriges bostadsbrist har gått över till en bostadskris. Förslaget att höja taket för uppskov är ett steg i rätt riktning. Skatterna har en styrande effekt på människors beteenden och beslut. Att på sikt avskaffa taket om uppskovsbeloppet kan bidra till att flyttkedjorna på bostadsmarknaden fungerar bättre. Hela bostadspolitiken bör reformeras för att få mer rörlighet på bostadsmarknaden. Politiken bör underlätta för ökad rörlighet i kombination med andra åtgärder för en bättre fungerande bostadsmarknad. Och reformer för förbättrad bostadsförsörjning är det högsta prioritet. Med anledning av detta anser Moderaterna att taket för uppskov vid avyttring av privatbostad på sikt permanent bör avskaffas för att bostadsbeståndet ska kunna utnyttjas på ett mer effektivt sätt. Bifall till reservation 2 från Moderaterna. Tack så mycket. Och nästa anförande hålls av Tony Haddou, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill inleda med att yrka bifall till Vänsterpartiets reservation i betänkandet. Regeringens förslag går ut på att om man säljer en privatbostad med vinst och köper en ny bostad kan man få höjt uppskov med beskattningen av kapitalvinsten från dagens tak på 1,45 miljoner kronor till 3 miljoner kronor för försäljning av privatbostäder. Då kanske någon som tittar där hemma tänker att vi mitt i en coronapandemi behöver inte fokusera på att skydda de mest marginaliserade, de mest sårbara. Kanske någon annan tänker på de hemlösa som sover på gatan, som tvingas runt bland härbergen, som inte kan skydda sig. Vad gör regeringen då? Just när varje skattekrona behövs, när vi går in i en djup kris, jo, låter de rika skjuta upp ännu mer av sin skatt.
Det här handlar alltså om personer som har stora kapitalvinster i sina bostäder. Det är personer som vi hittar högt upp i inkomstfördelningen och störst effekt får den tiondel av befolkningen som har högst ekonomisk standard. Övriga inkomstgrupper är nästintill opåverkade av förslaget. Då ska man också komma ihåg att det här är personer som redan är gynnade av sänkta skatter, inte minst av ränteavdrag, rotavdrag och avskaffad fastighetsskatt. Men mycket ska ha mer. Det påminner lite om de här kapitalistiska myterna. Alltså om vi har en stark politik för fåtalet högt uppe på toppen så sipprar smulorna ner till flertalet här nere. Så motiverar regeringen och borgarna det här förslaget också. Den här gången med att det ska öka rörligheten på bostadsmarknaden. Att de här så kallade flyttkedjorna faktiskt fungerar. Men vet ni, ni har faktiskt rätt. Flyttkedjor och den bostadspolitik ni driver funkar faktiskt. För de rika. För de som har mycket pengar. Då funkar er bostadspolitik hur bra som helst. Den funkar utmärkt. Om man exempelvis bygger dyra bostäder, vilket man gör idag, så frigörs andra dyra bostäder inom samma geografiska område oftast. Då kan höginkomsttagare flytta och en annan höginkomsttagare flytta in. Och där har vi flyttkedjan. Voilà, funkar för de rika. Och all forskning på området visar idag att det är omöjligt att bygga dyrt och stort om man vill att även låginkomsttagare ska nås. Faktum är att det finns inget som visar att hushåll med låga inkomster kan få bostad genom flyttkedjorna. Så den här rörligheten på bostadsmarknaden funkar bra, som sagt, för de rika. Och nu ska samma målgrupp få skjuta upp ännu mer av sin skatt än tidigare. Och det vansinniga är ju att det ökar ojämlikheten och på bostadsmarknaden ännu mer. Man behöver ju faktiskt inte ens använda sig av uppskov. Det går alldeles utmärkt att betala den. Det skulle faktiskt göra att vi fick betydligt mycket mer pengar till välfärden, vilket verkligen behövs nu i den här krisen. Men vill man på allvar göra något åt bostadssituationen, ja, hur vore det att faktiskt börja bygga efter behov och med hyror som människor har råd med? Och inte förlita sig på marknaden och så kallade flyttkedjor som ändå bara når de rika. När efterfrågan överstiger utbudet behövs det byggas mer och det förmår inte marknaden göra. Nästan samtliga kommuner i landet är i behov av bostäder. Bostaden har gått från att vara en grundläggande rättighet till en konsumtionsvara, som vilken vara som helst på marknaden. Och det har slagit hårdast mot grupper som saknar kapital och grupper som saknar kontakter. Det som behövs är en jämlik och social bostadspolitik där staten tar ett stort ansvar för att bygga bostäder för alla oavsett inkomst. Det handlar om hyresrätter med rimliga hyror som folk har råd med. För människor med svag ekonomisk ställning som behöver komma förbi den höga tröskeln in på bostadsmarknaden. Så vi också kommer bort från den bostadssegregation som ökat i takt med ökade klassklyftor och ojämlikheten. Systemet vi har idag har endast mättat de allra rikaste. De har mättat bankerna och riskkapitalisterna och det har öppnat upp för utförsäljningar, ombildningar och renovräkningar. Det är djupt oroväckande att Socialdemokraterna och borgarna totalt övergivit ansvaret för bostadsförsörjningen. Och i ett rikt land som Sverige har vi människor som sover på gatan, som tvingas runt bland härbärgen, som inte har en säng eller en plats att kalla hemma, som nu förvärras med anledning av krisen. Och så har vi några få som tjänar miljarder. Och i det läget lägger regeringen alltså fram ett förslag som endast gynnar de välbeställda ännu mer. Det är bara att beklaga. Bifall till Vänsterpartiets reservation. Tack. Tack så mycket. Och nästa anförande hålls av Hampus Hagman, Kristdemokraterna. Fru talman. Vi har en bostadsmarknad som inte fungerar. Och det finns en lång rad orsaker till detta. Bland de olika orsakerna så finns det två som nog har en särskild betydelse. Den första är att det byggs alldeles för få bostäder. Och den andra är flyttskatterna tillsammans med de olika kreditrestriktionerna. Konsekvensen av båda dessa faktorer är att människor inte flyttar till ändamålsenliga bostäder. Eller överhuvudtaget inte hittar någon bostad som de kan flytta till. Syftet med det förslag som vi ska fatta beslut om idag är enligt regeringen att öka rörligheten på bostadsmarknaden. Det är i och för sig välkommet och vi kristdemokrater håller med om att detta är viktigt. Men dagens förslag löser tyvärr inte problemet.
Förslaget i regeringens proposition innebär att taket för uppskov med kapitalvinster vid försäljning av en privatbostad sätts till 3 miljoner kronor. Det innebär egentligen att vi behåller samma system som funnits under många år, men med en ny beloppsgräns för uppskov. Det hade behövts betydligt större förändringar. Kristdemokraternas bild är att det huvudsakliga problemet är tidpunkten för när skatterna tas ut. Vi har därför föreslagit en modell som innebär att taket på uppskov på reavinstskatten tas bort helt, men också att betalningen av räntan på uppskovet ska kunna skjutas på framtiden när man köper en ny bostad. Genom vår modell tvingas inte vinsten vid försäljningen fram vid beskattning till beskattning. Och det innebär att en stor del av den bristande rörlighet som orsakas av skatter kan elimineras. I vår modell betalas istället både reavinstskatt och uppskovsränta när man inte längre gör något uppskov. Det handlar till exempel om när man flyttar till en hyresrätt eller till ett särskilt boende eller om man avlider. För att finansiera den fördyring som det innebär för staten att få in uppskovsränta och reavinstskatt senare än med dagens regelverk kan räntan för uppskovet höjas något så att den motsvarar statens kreditkostnad. På så sätt kan rörligheten på bostadsmarknaden öka på ett sätt som är kostnadsneutralt för staten. Fru talman, den bristande rörligheten på bostadsmarknaden är en stor bromskloss. Den innebär att människor inte kan flytta till bostäder som är lämpliga för dem, att äldre inte kan flytta till anpassade bostäder och att unga familjer inte kan flytta till något större. Den innebär att studenter tvingas välja bort studieorter. Den innebär att unga tvingas bo kvar hos sina föräldrar. Och den har länge inneburit att våra företag har haft svårt att rekrytera kompetent personal eftersom dessa människor inte hittat någonstans att bo. Genom ökad rörlighet kan ett stort antal bostäder tillgängliggöras och det hade gett stora positiva effekter för enskilda bostadsletare, för företag och för samhället i stort. Det är bra att regeringen är medveten om att detta är ett problem, men den politik som presenteras i den här propositionen är långt ifrån tillräcklig. Vår modell hade gett en betydligt större rörlighet. Och vi vill att regeringen utreder den så fort som möjligt. Och jag yrkar därför bifall till vår reservation, reservation 3. Tack. Tack så mycket. Och nästa anförande hålls av Anna Wikström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Dagens ärende handlar om höjt tak för uppskov med kapitalvinst vid avyttring av privatbostad. En skattskyldig som avyttrar en privatbostad med vinst och förvärvar en ny bostad kan under vissa förutsättningar få uppskov med beskattning av kapitalvinsten. Ett uppskovsbelopp fås genom att en skattskyldig i samband med att kapitalvinsten redovisas gör ett avdrag för uppskovsbeloppet. För det beloppet betalas en ränta. År 2009 så infördes ett tak för uppskovsbeloppet. Mellan 2016 och 2020 så togs taket tillfälligt bort. Från den 1 juli så skulle uppskovsbeloppet ha återgått till 1,45 miljoner som gällde före 2016. Därför behövs ett nytt beslut. I propositionen föreslås nu att uppskov med beskattning av kapitalvinster vid avyttring av privatbostad ändras så att taket höjs från 1,45 miljoner kronor till 3 miljoner kronor. Detta gäller avyttringar som görs efter den 30 juni 2020. När slopandet av taket infördes tidsbegränsat så gjordes bedömningen att tidsbegränsningen ökade incitamentet att genomföra en flytt i närtid, samtidigt som det innebar att det inte skapades lika stora skattekrediter jämfört med ett permanent slopande. Dessa skäl gäller enligt regeringen fortfarande. Med ett tak på 3 miljoner kronor så bedöms cirka 95% av de som begär uppskov att kunna få uppskov med hela kapitalvinsten.
Metoden för att beräkna uppskovets storlek vid köpa med billigare bostad har dessutom ändrats så att den i de flesta fall har blivit mer generös. Jag yrkar bifall till utskottets förslag och avslag på motionerna. Tack så mycket. Och nästa anförande hålls av Helena Wilhelmsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack talman. Grunden för den här reformen är, som vi har hört här idag, att det finns ett stort behov av att öka rörligheten på bostadsmarknaden. Punkt. Och vi vet alla att en ökad rörlighet är ju ingen quick fix på något sätt. Det här är inte något som vi löser genom en enskild reform. Hur bostadsmarknaden ser ut är en effekt av en rad olika faktorer. Det handlar om allt ifrån skatter, avgifter när du köper och säljer småhus, plan- och bygglagen till hyressättning. Listan kan göras lång. Och i förlängningen så är det också en fråga om kollektivtrafik, tillgänglighet, rörlighet på arbetsmarknaden. Det handlar om strandskydd, om riksintressen som vi har hört här. Ja, det är ett oerhört komplext område. Talman, nödvändigheten av att öka rörligheten är också bakgrunden till att reavinstskatten finns med i januariavtalet. Sverige präglas idag av en bostadsmarknad med låg rörlighet där många människor väljer att bo kvar i en bostad trots att man egentligen både vill och behöver flytta. Men skatterna gör att man inte anser att det är värt att byta bostad. Det leder i sin tur till helt andra problem på bostadsmarknaden, som exempelvis sämre fungerande flyttkedjor och i slutändan längre bostadsköer. Och många äldre till exempel upplever att skattenivåerna gör det för dyrt att sälja sin bostad trots att de egentligen skulle vilja flytta. Eller ett annat problem, att det faktiskt inte finns någonstans att flytta till. I Nora, i min hemkommun, är en av de städer som faktiskt inte har något anpassat mellanboende för äldre. Äldre bor kvar i sina villor eller lägenheter ända tills de ansöker och får ett beslut om plats på särskilt boende. Då är det bra att regeringen till och från har haft stimulans till att bygga anpassade äldreboenden. Men även om det finns det i vissa kommuner så är det för många krångligt att flytta och kanske en förlustaffär. Och då finns det naturligtvis många sätt att möta de här problemen. Uppskovstaket och räntebeläggningen av uppskovsbeloppet är en del av detta. En del. Men givetvis finns det också ett stort behov av att genomföra en större skattereform. Centerpartiet tycker det är viktigt att alla förändringar av skatter på bostadsmarknaden måste ske försiktigt, stegvis och varsamt så att människor kan planera för sitt boende. Och det är också viktigt att bostadspolitiken är utformad så att vi har ett effektivt nyttjande av det totala bostadsbeståndet i Sverige. Och för att det ska vara möjligt så är det viktigt att det finns rörlighet så att människor kan hitta den typ av bostad de faktiskt har behov av. Jag konstaterar att det finns motioner i betänkandet som lyfter olika modeller kring beskattning av kapitalvinst och uppskovsbelopp. Och i vår omvärld så finns det många exempel som Sverige kan inspireras av. Vi behöver också ta hänsyn till att varje enskilt lands bostadsmarknad oftast är rätt unik och svår att jämföra. Och jag kan bara konstatera att det är bra att det finns en bred uppslutning i riksdagen för fler reformer av bostadsmarknaden i syfte att bland annat öka rörligheten. Talman, jag yrkar bifall till skatteutskottets betänkande 18. Tack. Tack så mycket. Och nästa anförande hålls av Joar Forsell, Liberalerna. Varsågod. Tack för talman. Det har lyfts ett antal orättvisor på bostadsmarknaden i den här debatten. Folk har pratat om orättvisa och jag håller med. Det finns stora orättvisor i Sverige idag på bostadsmarknaden. En av de orättvisorna det är att personer med låga inkomster i väldigt låg grad också äger sin bostad. Det är en orättvisa. Därför vi vet att om man äger sin bostad snarare än hyr sin bostad så tjänar man på det över tid. Det kostar mycket mer att hyra en bostad i det långa loppet. Faktiskt inte så långt. Det kom en rapport för ett par år sedan som sa att äger man sin bostad i 3 år
ungefär, ja, då kommer man tjäna på att äga sin bostad kontra om man hade hyrt. Vi måste se till att personer med låga inkomster också får äga. Då behövs det reformer som flexibelt ägande. Det behövs sänkta skatter på låga inkomster så att man har råd att spara ihop till en insats. En annan orättvisa är att det finns en massa människor i Sverige idag som inte tar sig in på bostadsmarknaden. Att det är svårt att få sin första bostad. Det kan vara svårt att få sin första hyresrätt eller sin första bostadsrätt eller sitt första hus eller vad det kan vara för bostadssituation på den orten där man befinner sig. Det måste vi såklart också lösa med med enklare byggregler, med en annan markpolitik i många av våra kommuner och så vidare. Så att vi får fler bostäder byggda. Men, fru talman, det är ju inte det som det här ärendet handlar om, trots att många andra partier har upprätthållit sig vid andra delar av bostadsdebatten än vad den här debatten faktiskt handlar om. Det som vi pratar om idag är ju rörligheten på bostadsmarknaden. För, fru talman, det är klart att om man som företag, som entreprenör vill anställa någon och den personen inte hittar en bostad på sin ort så att man inte kan göra de här investeringarna och kan se till att skapa den ekonomiska tillväxt som vi behöver för att hålla det här landet rullande, ja, då är det ett problem. Om en person får en ändrad livssituation så att man behöver flytta eller hitta en ny bostad, men det inte går därför att bostadsmarknaden är stel och fastfrusen, ja, då är det ett stort problem. Och ett sätt att, och det är inte det enda sättet, precis som ett par av de här reservationerna idag påpekar, men det är ett nödvändigt sätt. Ett sätt att se till att rörligheten ökar på bostadsmarknaden, det är ju just genom att höja taket för uppskov med kapitalvinst vid yttring av privatbostad, som vi debatterar här idag. Det är ju ett sätt. Och Det är ju så här, precis som några har påtalat, att det är klart att detta argument, att genomför vi den här höjningen, det är en dubblering, det är en rätt stor höjning får man säga, då kommer det leda till större rörlighet. Det argumentet är ju såklart giltigt oavsett vilket belopp som vi skulle prata om här. När riksdagen fattar beslut om det här idag så skulle vi kunna gå upp i talarstolen här imorgon och dubblera det en gång till, och samma argument hade varit giltigt dag två, ja, då får vi en ökad rörlighet till bostadsmarknaden. Och Liberalerna vill ju inte att vi, vill ju helt faktiskt att vi, precis som flera föregående talare sagt också, att vi borde slopa det här. Man borde kunna skjuta upp oavsett hur mycket pengar det handlar om, för att vi behöver öka rörligheten så pass mycket. Nu är det ju så att vi i vår ekonomiska politik samarbetar med Socialdemokraterna och Miljöpartiet och Centerpartiet. Det är klart att i en konstellation där några vill få bort systemet och några kanske vill ha det kvar, vad vet jag, som det är idag, då kan det vara svårt att få igenom precis det man vill. Men jag är väldigt glad, fru talman, att vi genom förhandling och genom vårt arbete i den ekonomiska politiken har tvingat med oss de här stora jättarna i svensk politik, Socialdemokraterna, på just den här kraftiga ökningen, en dubblering av beloppet. Det är rätt fantastiskt. Och det kommer öka rörligheten och det kommer se till att bostadsmarknaden blir mer flexibel. Det kommer se till att bli lättare att hitta en bostad som passar för sin egen livssituation. Det kommer se till att det blir lättare att rekrytera människor till just den egna firman runt om i hela landet, därför att människor hittar en bostad. Men då har det också sagts här i debatten, för talman, att jag tror att det var Vänsterpartiet, det skulle inte förvåna, som sa att ja, men det här är gynna bara kapitalägare. Det gynnar kapitalister. Det är människor som äger sin bostad, som äger pengar och liksom skor sig på andra genom att inte jobba för sina inkomster, utan som bara äger bostaden och tar ut vinsterna. Men, fru talman, titta på beloppen. Det här handlar om är ju inte faktiskt människor som är några storkapitalister. Det är ju bara retorik från Vänsterpartiet. Det här är ju faktiskt människor som äger helt vanliga bostäder. Och man kan tycka att det är dyrt att äga en helt vanlig bostad. Ja, det tycker jag också. Jag tycker det är alldeles för dyrt. Jag tycker det byggs för lite. Jag tycker vi har för krångliga regler. Jag tycker vi har för höga skatter. Och det gör att det blir för dyrt att hitta en bostad. Men de här personerna som berörs av det här ärendet här idag, det är inte några storkapitalister som Vänsterpartiet vill få det att låta som. Det är vanligt folk som vill kunna anpassa sig efter sin livssituation. Och det tycker jag är bra att vi ser till att de gör. Och att vi får en flexibel bostadsmarknad. Tack.
Tack så mycket. Och det finns inga fler talare anmälda till skatteutskottets betänkande 18. Höjt tak för uppskov med kapitalvinst vid avyttring av privatbostad. Är ärendet därmed färdigt?